Nu ska vi prata om fullständiga andragradsekvationer. Vad menar du med det då? Jo, ekvationer skrivna på formen a gånger x i kvadrat plus b gånger x plus c lika med 0 kallas för fullständiga andragradsekvationer. Och nu ska vi komma på en lösningsmetod för de här typ av ekvationer. Och då kan vi börja med att vi löser en ekvation som är då en andragradsekvation som vi kan sedan tidigare. Och då har vi följande ekvation. Lös ekvationen x i kvadrat adderat med 4x adderat med 3 är lika med 0. Vi ser att det är skriven på den här formen. Den här har vi löst med så kallade kvadratkomplettering. Och det ska vi göra nu också. Och det första vi gör är till att få de två termer som innehåller x själv på ena sidan. Vilket innebär att vi subtraherar med 3 på båda sidor. Då får vi negativ 3. Sen ska vi göra en kvadratkomplettering. Det vill säga att vi ska lägga till en kvadrat. Och då tar vi hälften av det som står framför x. Hälften av 4, det är 2. Då tar vi 2 i kvadrat. Är lika med. Och sen måste vi lägga till 2 i kvadrat på högra sidan också. Så på 2 i kvadrat subtraherat med 3. Vad gör vi sen? Jo, sen kan vi använda kvadreringsregeln för att skriva om det här uttrycket till x adderat med 2. Och då tar vi alltihopa i kvadrat. Och då ser vi då att x i kvadrat är första termen. Den får dubbla produkten mellan 2x. Det blir 4x plus tecken. Så är 2 i kvadrat. Det stämmer. Och det är lika med, och så skriver vi då 2 i kvadrat. Så det är med 3. Vi kan givetvis räkna ut det här, men vi ska inte göra det. För det finns en anledning till det. Så vi får vänta och se. Sen har vi då löst den här typen av ekvationer med kvadrater genom att vi tar roten ur på båda sidorna. Då får vi kvar x plus 2, det är det som är under kvadraten, är lika med. Och eftersom det då är andragradsekvation och två stycken lösningar. Och så får vi ta roten ur högra ledet. Nu kan vi ju räkna ut vad x är genom att vi subtraherar med 2 på båda sidorna. För negativ 2 adderat med, eller subtraherar med, som har två stycken lösningar, och hela roten ur tecknet. Nu är vi egentligen klara med vår lösning. Nu kan vi ju bara räkna ut vad det blir. Så x är lika med negativ 2 plus minus för två stycken lösningar. Och 2 i kvadrat, det blir 4, subtraherat med 3. Och sen så får vi då räkna ut vad 4 subtraherat med 3 är. Jo, det är 1, och så ska vi ta roten ur. Och roten ur 1, ja det vet vi sedan tidigare, är 1. Och då har vi våra två lösningar. X1 är lika med negativ 2, subtraherat med 1, som blir då negativt 1. Och x2 är negativ 2, och så blir den negativa lösningen subtraherat med 1 blir då negativ 3. Då har vi löst den här ekvationen med hjälp av kvadratkomplettering. Det vi ska göra nu är att istället för att lösa den här ekvationen skulle lösa följande ekvation. X i kvadrat plus, och då har vi inte en siffra här utan vi säger att det är p gånger x. Så p är en konstant. Och så har vi plus. Och så har vi inte en siffra utan vi sätter q. Q är också en konstant. Lika med 0. Nu ska vi lösa den ekvationen precis på samma sätt som vi löste den här. Vilket innebär att här börjar vi med att subtrahera med 3 på båda sidorna. Här får vi subtrahera med q på båda sidorna. Då får vi x i kvadrat adderat med px. Är lika med, och så blir negativt q. Vad gjorde vi här sen? Jo, gjorde en kvadratkomplettering. Det får vi även göra på den här sidan. X i kvadrat plus px. Sen ska vi då lägga till en kvadrat. Och då gjorde här att vi tog hälften av det som står framför x. Det vill säga hälften av 4. Det är ju 2. Vi ska ta hälften av p. Vi skriver där. Jo, det är ju p halva. Och så ska vi ta det i kvadrat. Och då såg vi att vi la även till det på andra sidan likhetstecknet här. Det måste ju även här. Så vi får lägga till p
halva i kvadrat på högra sidan och sen subtraherat med q på samma sätt som jag hade subtraherat med 3 här. Vad gjorde vi sen? Jo, vi skrev det till en kvadrat i form av kvadreringsreglerna. Vilket är det vi har här. Här hade vi då första termen blir x. Första termen blir x. Sen blir plustecken, det blir plustecken. Samma sak här. Och sen hade vi det som står under kvadraten, det vill säga 2, hamnar här. Det står under kvadraten, det vill säga p halva. Och alltihopa i kvadrat. Och det är lika med. Och sen så det som står på högra sidan, precis som här, låter vi vara precis som det står. P halva i kvadrat, subtraherat med q. Vad gjorde vi sen? Jo, vi tog roten nu på båda sidorna, så vi fick bort den här kvadraten. Vi gör samma sak här. Tar vi roten nu så får vi bort kvadraten. Då får vi kvar det som står innanför parentesen x plus p halva. Är lika med, och då fick vi 2 stycken lösningar. Plus, minus. Och sen var det då roten ur allt det som står på högra sidan. Det är roten ur. Och vad gjorde vi sen? Jo, vi subtraherade med 2 på båda sidorna så fick x själv. Här får vi subtrahera med p halva. Vi får x är lika med. Och sen hade vi även negativ 2. Här hade vi subtraherat med 2. Då blir det negativt p halva. Och så har vi plus minus för 2 stycken lösningar. Och sen har vi p halva i kvadrat subtraherat med q. Och så har vi då roten ur alltihopa. Och sen kan vi ju inte göra något mer för vi vet ju inte vad p och q är. Men faktiskt har vi då kommit fram till en lösning på den här ekvationen oberoende värden på p och q. Vilket innebär att vi bara behöver sätta in värden på p och q direkt här så kan vi få fram vår lösning. Och då har vi fått fram lösningsformen för fullständiga andragradsekvationer. Då har vi kommit till ett intressant resultat. Ekvationen är skrivna på formen x i kvadrat adderat med px adderat med q lika med 0. Har lösningarna, vilket också kallas för rötterna, att x är lika med, och så tar man då det negativa värdet av p halva. Då blir det plus minus, för vi har 2 stycken lösningar. Och så tar man då värdet på p halva i kvadrat, så det är helt med värdet på q. Då får man direkt lösningarna. Och det kallas då för pq-formen, brukar man kalla det för. Och nu ska vi se hur man använder den. Så vi tar ett exempel. Lös ekvationen x i kvadrat adderat med 4x adderat med 3 lika med 0. Men den här har vi redan löst en gång med hjälp av kvadri. Nu tar vi några exempel på det här. Då har vi följande. Lös ekvationen x i kvadrat plus 4x plus 3 lika med 0. Men den här har vi redan löst en gång med hjälp av kvadratkomplettering. Men nu ska vi lösa den med hjälp av den så kallade pq-formen. Då kommer vi se att det kommer gå bra mycket snabbare. Det gäller att det skriver på den här formen x i kvadrat plus px plus q lika med 0. Det ser vi har x i kvadrat. Vi har p, det motsvarar vårt 4. Och vi har q, det motsvarar vårt 3. Då får vi x är lika med. Och då står det att vi ska ta minus, det vill säga jag ska byta tecken. Så är det plus så blir det minus och så blir det hälften av 4. Det är 2. Det blir plus och minus, 2 stycken lösningar. Sen tar vi då det som står här, 2 i kvadrat. Ja, det blir 4. Och sen ska vi då subtrahera med värdet på q som det är 3. Och så tar vi roten ur. Och nu är det bara att räkna ut det här. Så för att x är lika med negativ 2. Och så plus minus och 4 subtraherat med 3. Det har vi räknat ut en gång, det blir ju 1. Så vi tar roten ur. Så då har vi negativ 2, så har vi plus minus och roten är 1, ja det blir 1. Och då får vi att vi har 2 stycken lösningar, dels x1, eller att vi har negativ 2, och så har vi den positiva lösningen, adderat med 1, är lika med negativt 1. Och så har vi x2, vi då negativ 2, subtraherat med 1, det vill säga att vi tar den negativa lösningen, negativt 3. Ja, och då är vi klar. Och vi ser att det här är precis samma svar som jag fått tidigare.
Så vi kan skriva svar. Den första lösningen, x1, är då negativt 1. Och den andra lösningen, x2, är lika med negativt 3. Och där vi då använt oss av den så kallade PQ-formen. Och den här formen kan vara väldigt bra att ha med sig. Så vi tar med oss den, för det kommer vi använda flera gånger nu. Nu ska vi ta fler exempel på det här.